Bra. Då vill jag börja med att fråga om ni minns. Vilka formler? Vad heter det? Nokia intro. Sen man öppnade, man stängde av mobilen. Två händer som skakar hand typ. Ja, just det. Ja, ja. Ja. Det var länge sedan. Jag skulle ju gå igenom några räkneexempel idag, tänkte jag. Och jag vill då att vi rekapitulerar vad det var för någonting vi gick igenom sist. Så att vi vet vilka formler vi har till handa som vi härledde då. Det var cirkelrörelse vi började med i måndags var det. Vi skrev ett långt ord mitt på tavlan här först. Vi hade hänga gubbe som gick. Centripetalkraft, precis. Jag skriver den här. Kan vi inte alltid känna hänga gubbe, då kommer det inte. Är det så det funkar? Innan vi härledde centripetalkraftsformen så härledde vi nämligen en annan formel. För vad då? Centripetal acceleration, precis. Kraft och acceleration hänger ju nämligen ihop med ett väldigt enkelt samband. Vad kallar vi den ekvationen? Nej, det är gammalt. Det är från fysik 1. Hur hänger kraft och acceleration ihop? M gånger A, precis. Kraftekvationen, Newtons andra lag, säger att kraft är massa gånger acceleration. Och när vi ville få saker att röra sig i cirkelbana, med cirkelbana menade vi då egentligen två saker. Dels att vi följde den här cirkelformade banan, men dessutom, vad var det här dessutom? Vi gjorde det med konstant fart, precis. Så en cirkelformad bana i konstant fart, då har vi en centripetal accelererad rörelse. Hur behövde den accelerationen se ut då? Ja, V var ju med. Den här konstanta hastigheten som vi skulle ha. Men sen var också banans radie med, va? Mm. Och dessutom så skulle vi då kvadrera hastigheten. Så en konstant fart i en konstant banradie kommer att ge oss en konstant centripetal acceleration. Centripetalkraften då? Ja, det är ju precis samma. Men det är bara det att vi multiplicerar den här centripetala accelerationen med föremålets massa. Så den skriver vi då som mv kvadrat genom r. Icke att förväxla med mv kvadrat delat med 2. Vad är det för formel? Det är rörelseenergi, precis. De är lika, men säger ju olika saker i olika storhet. Men visst minns ni att vi kunde skriva de här också på ett annat sätt. Med hjälp av en annan storhet. Om vi bytte ut banhastigheten mot en annan hastighet. Vi kallade den vinkelhastigheten. Ja, just det. Vinkelhastigheten betecknade vi med ett konstigt omega, heter det där. Och där skulle vi då ta omega kvadrat istället för v kvadrat. Men vi skulle inte dela med r nu plötsligt, utan nu skulle vi multiplicera med r. Och det här var ju lite konstigt. Hur kan accelerationen bli större med ökande radie i vissa fall och mindre med ökande radie i andra fall? Och det hade ju att göra med då att det var ju skillnad om vi rörde oss med en konstant vinkelhastighet, att vi sveper över samma vinkel hela tiden. Då kommer vi att röra oss långsammare om vi är nära centrum på cirkelrörelsen. Och då blir ju accelerationen mindre där. Men ska vi behålla samma banhastighet, då blir det svårare att behålla en stor hastighet när vi är nära cirkelns mitt än om vi är långt ifrån. Och här kan vi också skriva då på samma sätt m omega kvadrat gånger r. Och de här formlerna finns ju med i våran formelsamling. Allt det här är under rubriken 287. De har även tagit med ett par andra former här där man byter ut vinkelhastighet och hastighet mot de här två andra storheterna som vi pratade om också. Vi pratade förutom om vinkelhastigheten omega då, om
Vad sa vi? Omloppstid. Och frekvens. Och så skrev vi upp några formler för det också. Att de här kunde vi räkna ut utifrån varandra. Om jag vet omloppstiden så räknar jag ut frekvensen genom att dela en sekund med omloppstiden. Och då kan jag på samma sätt dela ett varv med frekvensen för att få reda på hur lång tid det tar. Den där, då behövde vi blanda in lite cirkelkoefficienter, va? 2π behövde vi ha med. Vinkelhastigheten var ju 2π delat med omloppstiden. Om du tar tiden t att åka ett helt varv och ett helt varv är 2π radianer. Och då är vinkelhastigheten 2π delat med t radianer per sekund. Vilket vi också kunde skriva som 2π gånger f. Och de här kunde vi också skriva utifrån omega som... Om jag inverterar här, ska vi se, när man byter plats på dem så får jag alltså 2π genom omega där. Och här får jag omega delat med 2π. Och jag tror att vi hade ett ytterligare samband. Och det var ju sambandet då mellan banhastighet och vinkelhastighet. Jag skriver upp det här, tror jag. Att banhastigheten var vinkelhastigheten gånger... banradie. Och det är väl det här egentligen som vi behöver ha koll på. Att det går att byta ut omega här och v mot t och f också. Det kan ni ju känna till. Det har de gjort i formelsamlingen. Jag tycker att det här är de formler, eller de former som ger mig mest förståelse för vad det är som händer egentligen. Så jag föredrar ju att använda de där två så ni vet vilka två ni har att välja mellan. Men om vi går på exemplen nu då. Så ska vi se. Det första exemplet handlar om en go-kart. Den kör med en bestämd hastighet 9 meter per sekund genom en kurva med svängradien 12 meter. Och så har vi fått veta att bilen med förare väger 162 kilo. Jag tänker rita upp det här. Så någonting, va? Och så har vi bilen här med sina hjul. Den här bilen kommer att följa en cirkelformad bana. Som jag ritar här med blått då. Och vad stod det? Den hade en hastighet på 9 meter per sekund. Hastigheten v sa vi måste vara tangentiell med rörelsen. Och den var konstant också. 9,0 meter per sekund. Och kurvans svängradie är 12 meter. Förstår alla vad vi menar med en svängradie? Ser ut så här, va? Och till sist så har vi då det givna värdet att massan för bilen med förare var 162 kilogram. Och då ska vi titta på frågorna. Hur stor centripetal acceleration behövs i svängen? Det ska väl inte vara omöjligt att räkna ut. Vi använder formen för det, va? Och här är banhastigheten given och banradien given. Och det ska väl bara vara att sätta in då. Hastigheten 9,0 i kvadrat delat med banradien 12 meter. Och det här kan vi räkna ut. Det blir ungefär 6,75 meter per sekund per sekund. Är det där en stor acceleration eller en liten acceleration? Den är ganska stor. Mm. Vad kan vi jämföra den med? Vi kan jämföra den med 9,82. Ja. Tyngdaccelerationen, det vet vi, det är en stor acceleration. Den gör mycket med oss.
Så det där är ju i samma storleksordning. Så att det krävs ganska mycket acceleration helt enkelt för att ta sig igenom den där kurvan med den där hastigheten. Och man kan ju också fråga sig då, hur stor är centripetalkraften? Vad menar vi med det då? Ja, det är ju den kraft som måste verka in mot centrum på bilen här. För att vi ska följa den här banan. Och som sagt, här kan vi ju förstås använda formeln där vi har hastighet och banradie. Men i och med att vi redan har räknat ut accelerationen så är det ju enklare kanske att bara säga att jag ska multiplicera den med massan. Så 162 kilo multiplicerar vi med 6,75 meter per kvadratsekund. Det här får jag till ungefär 1093,5 newton. Det vill säga 1,1 kilonewton. Är det en stor kraft? Hur stor massa behöver vi ha för att få en tyngdkraft på 1000 newton? Ungefär 100 kilo, ja, precis. Så det är svårt att lyfta, men det går med bara händerna. Och sen kommer vi till fråga C. Vilka krafter verkar på bilen? Och här vill jag att alla lyfter på ögonen och tittar och funderar. För här är det ofta så att saker och ting blir fel och tokigt. Kan de förklara för mig vilka krafter är det som finns som verkar på den här bilen? Tyngdkraft. Tyngdkraft vet vi ju, verkar alltid. Tyngdkraften är svår att rita in i den här bilden. Jag tänker rita en bild också på bilen när den kör längs vägen här med sina hjul. Sådär någonting. Bilen känner av en tyngdkraft, mycket riktigt. Den skulle vi kunna räkna ut hur stor den är eftersom vi vet hur stor massan är. Normalkraft måste vi ha, ja. Och om vi nu tänker oss att vi har horisontellt underlag, då är det enkelt. För då måste normalkraften också vara vinkelrätt mot det horisontella underlaget, det vill säga vertikal. Om jag nu ritar en kraft på vardera däck, hur stora ska jag rita dem då? Precis. De två ska tillsammans vara lika stora som tyngdkraften. Att vi säger bara två hjul? Ja. Okay. Nej, det är två hjul där fram också. Ja. Mm. Men det viktiga är att förstå att normalkraften här sprider ut sig på däcken. Det kan vara lite olika mycket beroende på hur den lutar och var den har sin tyngdpunkt och så. Men normalkrafterna tillsammans ska balansera tyngdkraften i alla fall, om vi håller oss på horisontellt underlag. Så att vi kan säga då, den här kraften kommer att balansera de där. Är det de enda krafterna? Jag räknade just ut centripetalkraften. Kasper? Jag tänkte säga luftmotstånd. Luftmotstånd, mycket riktigt. Det finns ett luftmotstånd som kommer att verka mot hastigheten som vi rör oss med. Den kommer vi låta vara. För det blir ofta besvärligt att räkna på sådana. Så vi säger då det är att luftmotståndskraften framåt, om vi ska hålla en konstant fart, kommer att motverkas av någon kraft från motorn. Så att motorn kommer att balansera kraften i den riktningen. Men vi har en till kraft som vi kan rita in. Friktion, precis. Och hur verkar friktionskraften på den här bilen? Uppåt eller neråt eller höger eller vänster eller inåt eller utåt. Kasper? Ja, men blir det inte att det blir åt sidan på grund av att du kör in i en kurva? Mm. Mycket riktigt. Det finns friktionskraft som påverkar bilen framåt också. Det var det vi var inne på. Luftmotståndskraften som bromsar in den, om den ska hålla konstant fart, måste motverkas av en pådrivande kraft framåt. Den kraften är friktionskraft.
men den genereras i motorn. Men vi struntar lite grann i den. Vi fokuserar på den här bilden. Och då är det precis som du säger. Vi kommer att få en friktionskraft i sidled. Och min fråga är då, kommer den kraften att verka åt höger eller åt vänster? Precis. Jag ritade centripetalkraften så. Vi måste ha en centripetalkraft som verkar in mot centrum. Mm. Det är det här som är lite svårt att förstå. Vi kommer att ha friktionskraft åt båda håll. Det är bara det att friktionskraften åt vänster, det är friktionskraften som bilen uträttar på vägen. Så vägen kommer så att säga tryckas åt vänster av bilen. Men det är för att bilen måste tryckas åt höger av vägen för att den ska kunna ta sig genom kurvan. Så det som händer är, jag får alltså friktionskrafter i alla däck. Om jag nu får rita dem som två stycken, trots att vi har fyra däck. Och de två friktionskrafterna, de balanseras ju inte av någonting åt vänster. För den friktionskraft som verkar åt vänster, den verkar på vägen. Så den tar vi inte hänsyn till när vi vill förutsäga hur bilen rör sig. Och de två friktionskrafterna, eller fyra friktionskrafterna, de samverkar ju och försöker accelerera bilen åt höger. Vinkelrätt mot den hastighet som den åker. Så det är, i det här fallet så är det just de här friktionskrafterna som utgör centripetalkraften. Så i det här fallet är centripetalkraften summan av alla friktionskrafter på alla hjul. Och det är det som blir nettokraften på bilen. För det är det som är det viktiga, att centripetalkraften är nettokraften av alla krafter som verkar på ett föremål. Och om de krafterna verkar på ett sådant sätt att de hela tiden pekar mot en bestämd punkt, då kommer föremålet att röra sig i en cirkelbana med konstant fart. Och vi kan räkna ut hur stora de här är. Fg som sagt är massan gånger tyngdfaktorn, eller 162 gånger 9,82, va? Det har jag inte räknat ut vad det blev. Jo, 1590,84. Normalkraften, den sammanlagda normalkraften. Enkelt i det här fallet. Den är lika stor som tyngdkraften. Den ska balansera. Men friktionskraften då? Kan vi räkna ut hur stor den är? Precis. Det är en fullt utvecklad friktionskraft. Eller om det är en fullt utvecklad friktionskraft så är den så där stor. Men den kan vara mindre också. Nu vet vi inte hur stor den där är. Så vi kan inte svara på hur stor friktionskraften är. Ja, det har du rätt i. Det har du rätt i. Så Fmy är ju faktiskt lika stor som Fc. Det vill säga den är 1093,5 newton. Förlåt. Just det. Och går vi vidare på det här nu, då kan vi fundera på den här friktionskoefficienten. För det här är ju egentligen, det räcker ju. Normalkraften och tyngdkraften balanserar varandra och är sådär stora. Friktionskraften och centripetalkraften är samma storlek. Så genom att räkna ut den så vet vi friktionskraften. Sen på fråga D då, så är frågan hur stor friktionskoefficienten måste vara för att bilen inte ska tappa greppet. Säga, om vi har fullt utvecklad friktionskraft, hur stor måste friktionskoefficienten vara då för att det där ska stämma? Så då kan vi säga att friktionskraften är då lika stor som friktionskoefficienten multiplicerat med normalkraften. Och här kan vi lösa ut friktionskoefficienten genom att dela kraften med normalkraften. Så delar vi då 1093,5 med 1590,84. Då visar det sig att det blir ungefär 0,69. Då. Och den är enhetslös. 0,69 newton per newton. Så jag behöver
en ganska ordentlig friktionskoefficient. Du behöver bra grepp för att hålla den där kurvan. Gott och väl. Tar vi nästa. Och då har vi en cirkelformad skiva som roterar med 30 varv per minut. En skiva som på något vis då roterar runt en axel. 30 varv per minut. På skivan 20 cm från centrum ligger en kloss. Här har vi en kloss. Med massa 0,6 kg. Klossen har massa och den här roterar på något vis. Med en vinkelhastighet då. Och det vi har fått här nu då, 30 varv per minut. Och 0,6 kg. Den där bör vi kalla för massa va. Varv per minut, vad är det för enhet? Och vad är enheten till för storhet? Mm, just det. Vi kan räkna ut vinkelhastigheten utifrån det här värdet. Men om vi ska kalla det här värdet för någonting, vilken storhet är det vi har fått egentligen? Varv per minut, har ni sett att man kan skriva det som RPM? Revolutions per minute. Vad är det för någonting? Ja, det är faktiskt frekvensen. Mm. Frekvensen sa ju hur många upprepningar har jag per sekund då i och för sig. Men här är det per minut. Så att det är frekvensen men med en lite annan enhet än vad vi normalt vill ha. Den här skulle jag vilja kalla för frekvens. 30 varv per minut. Skulle jag alltså kunna göra om till varv per sekund, eller hertz. Hur gör jag det? Om jag vill veta hur många varv jag hinner rotera på en sekund, då måste jag dela med 60 va? För hinner jag 30 stycken på en minut, då hinner jag bara en 60-del så många på en sekund. Och det blir 0,5. Och det kallade vi för hertz. Och fråga A här nu då, det är hur stor friktionskraft som behövs för att klossen ska ligga kvar på skivan. Och här har vi ju en liknande situation egentligen. Om vi tittar på klossen och vilka krafter som verkar, så är det ju just nu då tyngdkraft som balanseras av normalkraft. Men ligger den där till vänster då, så måste den också känna av en centripetalkraft åt vänster. Och den centripetalkraften kommer att utgöras av friktionskraft. Så FC in mot mitten här är även i det här fallet bara en friktionskraft. Så det är den vi ska räkna ut då i A. F my är lika stor som centripetalkraften. Och då kan vi fråga oss vilken formel är enklast att använda här, vilken ligger närmast till hands. Den där måste vara lättare att använda va? Det är lättare att räkna ut vinkelhastigheten om vi vet frekvensen än att räkna ut banhastigheten. För att få banhastigheten då måste vi först räkna ut vinkelhastigheten och sen multiplicera det med banradien. Så vi gör det. Vi skriver upp att om frekvensen är så där stor, då vet vi också att vinkelhastigheten då är 2 pi gånger så stor som den. 2 pi gånger f, stod det där borta att vi skulle ta. 2 pi gånger 0,5, det blir precis 1 pi, eller ungefär 3,14 radianer per sekund. 3,14 radianer, det är ett halvt varv. Man hinner ett halvt varv på en sekund. Och då går det ju lätt.
och multiplicerar omega kvadrat med r. Vi tar 3,14 upphöjt till 2 och multiplicerar med banradien. Den har jag inte skrivit in. Just det. Men den var också given. Och banradien är ju helt enkelt avståndet dit ut. Det är ju den cirkeln så att säga som vi studerar. Om den var, vad stod det nu? 20 cm va? Men vi anger den i meter för att vi ska få enheten newton på slutet. Jag skriver alltså 3,14 i kvadrat gånger 0,2 blir den centripetalkraft vi behöver. Och den är då precis lika stor som den friktionskraft som jag behöver få. Så den blir 1,18 newton visar det sig. Nej, banradien är avståndet från centrum på cirkelrörelsen till cirkelbanan som den rör sig i. Ja. Så den yttre skivans radie har ingen betydelse för den här rörelsen. Bara den är större än 0,2 meter. Okej, i fråga B då. Den fullt utvecklade friktionskraften är 1,5 newton. Vilket är då det största avståndet som klossen kan placeras på. Vad betyder det här egentligen? Ja, just nu så har vi bara en friktionskraft på 1,18 newton. Men det visar sig att det går att få en högre friktion än så också. Den här är inte fullt utvecklad. F my är ju mindre än eller lika med my gånger Fn. Den här produkten får vi alltså veta nu då i uppgift B. Den är 1,5. Så friktionskraften kan vara mindre än eller lika med 1,5 newton. Så det där funkar, men vi kan också ha en större friktionskraft. Om vi antar det nu då, att vi har placerat klossen så att friktionskraften måste bli större, det vill säga centripetalkraften måste bli större. Då inser vi det då att när skivan här roterar med en konstant vinkelhastighet, om den är konstant, ja då ökar centripetalkraften med avståndet till rotationscentrum. Så det betyder att ju längre ut vi har den, desto större friktionskraft behöver vi. Om vi har tillgång till 1,5 newton då, ja då kan vi ju säga att det här gäller ju. Och om vi vill räkna ut hur långt bort vi kan placera den, ja då kan vi lösa ut R-et ur det sambandet. Och säga att i så fall får jag dela den fullt utvecklade friktionskraften med vinkelhastigheten i kvadrat. Så att säga 1,5 newton delar jag med vinkelhastigheten som fortfarande är konstant, pi radianer per sekund, men i kvadrat. Och då får vi en lite större banradie, det där blir ungefär 0,25 meter. Så ytterligare 5 cm ut borde vi kunna placera den då, och den fortfarande ligger kvar. Hamnar den bortanför det, ja, då kommer friktionskraften som krävs, centripetalkraften som vi ska bilda, att vara större än vad som är möjligt och då kommer den att börja glida. Och nu ni blir det klurigare. Ett leksaksflygplan är fäst med en 90 cm lång tråd i taket. Här ska vi se, här kommer flygplanet med en propeller och någon sorts vingar, så där flyger den. Den sitter fast med en tråd i taket. Nu kommer den ut ur tavlan då. Vi har en massa som är 200 gram. Vi har en längd på den här tråden som är 90 cm. Flygplanets propeller genererar en framåtdrivande kraft på flygplanet. Så det finns en kraft
utåt ur tavlan här nu då. I samma riktning som hastigheten när den kommer åt det här hållet. Och den framåtdrivande kraften. Återigen så finns ju den för att motverka luftmotstånd. Och fråga A här nu är lite speciell. För vi undrar först vilken bana det här flygplanet kommer att följa. Och sen också vilket fysikaliskt namn den typen av rörelse har. Vad kommer vi få för bana? Hur kommer flygplanet att flyga? Ja, just det. Nu svarar du på den andra frågan, tror jag. Mm. Ni kommer ihåg det kanske på labben vi gjorde för några veckor sedan. När ni sköt med kanonkulan och egentligen slungade runt en vikt med en motor som satt i toppen. Den rörelsen, den kallade vi för konisk pendelrörelse. Men banan som den där vikten följde, det är ju en cirkel. Så vilken bana flygplanet kommer att följa? Svaret på den frågan, det är ju en cirkelformad bana. Men som ligger er horisontellt, va? Och den här typen av rörelse då, säger vi, den har namnet av en konisk pendelrörelse. Därför att den här tråden, den sveper upp mantelytan på en kon. Till skillnad från en annan typ av pendelrörelse då, som vi har stött på när vi håller på med trådpendeln. Där pendelrörelsen sker i ett och samma plan. Så sker ju den här pendelrörelsen i en konisk form. Så A här då, om vi ska svara på den. Då säger vi att vi har en horisontell cirkelbana. I en konisk pendelrörelse. Och sen ska vi räkna ut någonting också. Hur stor är spännkraften i tråden? Och hur fort flyger planet när toppvinkeln är 50 grader? Vad menar vi med toppvinkeln? Ja, det är då vinkeln från den här vertikala linjen som går ner till cirkelns centrum och linan. Så vi tänker oss här, vi ritar de där två linjerna. Då är den där linjen, det är banradien på den här horisontella cirkelformade banan. Och så har vi en rät vinkel mellan dem, för den är horisontell och den är vertikal. Då får vi en vinkel där som vi kallar för toppvinkeln. Och den var då enligt uppgift 50 grader. Och vad är det som efterfrågas här nu? Spännkraften i tråden. Det vill säga den kraft som verkar här. Låt oss kalla den Fs. Och då frågar jag er. Är spännkraften i tråden lika stor som centripetalkraften? Ledande fråga, ja, svaret är nej. Precis. Hur kan det vara så? Varför kan jag vara säker på att det här inte kan vara en centripetalkraft? Alexander? Den pekar inte in, rakt inåt i cirkelrörelsen. Precis. Den pekar inte in mot centrum på cirkelrörelsen. Det måste centripetalkraften göra. Vad är det för kraft som pekar in mot centrum på cirkelrörelsen då? Är spännkraften i tråden den enda kraften som verkar på planet? Så ledande fråga, nej. Vilken ytterligare kraft har vi som verkar? Tyngdkraften. Hur verkar den då? Lodrätt neråt. Mm. Okej. Okay. Den verkar alltså inte heller in mot centrum. Nej. Luftmotståndskraften. Hur verkar den i den här bilden? Den verkar inåt i tavlan skulle jag säga. Planet är på väg utåt. Och luftmotståndet verkar alltid i motsatt riktning mot hastigheten. Ebba? Mm, just det.
Du är inne på någonting där. Det här är de enda krafterna vi behöver ta hänsyn till. För som vi sa, luftmotståndskraften som verkar inåt, den balanseras av propellerkraften utåt. Den pådrivande kraften. Så de kan vi bortse ifrån, för de balanserar varandra. De här två balanserar inte varandra. Utan de här två har en resultant som pekar in mot cirkelrörelsens centrum. Och det är den som blir centripetalkraft. Så här är det lite klurigare då. Det är inte en enda kraft. Det är inte bara friktionskraften som i den där fallen som blir centripetalkraft. Utan det är resultanten till två andra. Centripetalkraften är nettokraften. Och när nettokraften pekar in mot centrum på en cirkelrörelse, då funkar den som centripetalkraft. Okej. Okay. Hur ska vi få till det här då? Slut på rött. För vi ville bestämma spännkraften i tråden och hastigheten på flygplanet. Vad ska vi göra? Vet vi någon av krafterna? Tyngdkraften kan vi räkna ut eftersom vi har massan. Vet vi någonting om spännkraften? Vi vet inte hur stor den är. Men vi vet vilken riktning den har. Den är ju bestämd av toppvinkeln här upp. Så det vi skulle kunna göra här nu då, om vi ritar en liten kraftpolygon av den här bilden. Och så ritar vi in Fs, har ju den här riktningen. Om jag lägger ihop Fs med Fg som pekar lodrätt neråt. Då ska det tydligen vara så då, att de där två har en resultant som är horisontell. Och vi kan kalla den för FC här nu. Det där blir en rätvinklig triangel om jag tänker rätt. Vi har en till rätvinklig triangel där. Visst borde de ha samma form? Om spännkraften lutar som tråden. Det betyder att vinkeln här uppe, täta är toppvinkeln i trådpendeln. Och det borde då i sin tur betyda att om vi vet FG så borde vi kunna räkna ut både FS och FC. Och FS var väl den vi sökte. Så det kan väl vara bra att börja med att försöka räkna ut den då. Hur gör vi då? Får jag FS om jag vet FG och vinkeln täta? Just det, om kosinus för täta är den närliggande kateten FG delat med hypotenusan FS. Då borde jag kunna få ut den där. Det blir ju lite knöligt här, därför jag får byta plats på de där två. Jag får ta FS genom att dela FG med kosinus för täta. Vi är vana vid att vi brukar multiplicera med sinus eller kosinus för att få de vertikala och horisontella komposanten. Nu är det ju tyngdkraften som är komposant och spännkraften som är hypotenusa så att säga. Och vad händer här då? FG är MG. Jag undrar om jag räknat ut. Jag kan göra det. Tyngdkraften är 1,6964. Newton. Delar vi med kosinus för vinkeln täta som är 50 grader. Det ger oss en spännkraft som är 3,06 newton. Hur kan den bli större än tyngdkraften? Jag delar med ett kosinusvärde som är mindre än 1. Det är rimligt va? Då har vi ena svaret. Andra svaret handlade om hastigheten på det här flygplanet. Hur kommer vi åt den då? Hastigheten finns med där och där. Centripetalkraften. Den borde vi också kunna räkna ut ur triangeln här. Då borde jag kunna komma åt hastigheten där. Så vi gör väl det också. Hur får jag FC ur den här triangeln då? Och då är det sinusförhållandet som är användbart. Eller? Nej just det är tangensförhållandet. Om vi utgår från FG.
Tangens för täta är ju nämligen den motstående kateten FC delat med den närliggande kateten FG, som vi visste. Ja, vi skulle kunna räkna ut den från FS också om vi ville. Här får jag alltså FC genom att multiplicera tyngdkraften med tangens för vinkeln tät. MG gånger tangens för tät. Eller 1,964 gånger tangens för 50 grader. Och den blir nog också lite större. 2,34 newton. Så vi behöver en centripetalkraft på 2,34 newton för att hålla den här cirkelbanan. Den centripetalkraften kan vi nästa steg då använda för att räkna ut banhastigheten i och med att vi vet massan. Men först måste vi ta reda på banradien. Hur får vi banradien? Mm. Då utnyttjar vi den triangeln. Som vi vet, toppvinkeln och hypotenusan. Så det blir lite trigonometri. Om jag vet hypotenusan och vinkeln och vill ha reda på den motstående sidan, då borde det i det här fallet vara att sinus för täta är R genom L. Det vill säga R är L gånger sinus för täta. Och om L är 90 cm och täta fortfarande är 50 grader, då visar det sig att banradien här blir 0,689 meter. Och då tror jag vi kan avsluta genom att ur den här ekvationen nu då, formeln för centripetalkraft, lösa ut hastigheten. V-kvadrat kan jag lösa ut, så jag kommer att behöva dra roten ur här. Plus eller minus roten ur, vad får jag? FC gånger R delat med M. Tror jag ska stämma. Plus eller minus roten ur centripetalkraften som var 2,34 newton multiplicerat med banradien som är 0,689 meter delat med massan 0,6 kilo. Två hastigheter, två svar får jag. Plus eller minus 2,84 meter per sekund. Spelar ingen roll om den är på väg utåt eller på väg inåt. Tog du inte fel massan? Tog jag massan från den där? Ja. Ja, bra. Jag skrev av fel. Det där har jag räknat ut med rätt massa. Också. Ska ta ett exempel till. Innan vi gör det så undrar jag om ni kan svara mig på frågan hur stor den här toppvinkeln maximalt kan bli. 180. Kanske. Om den är 180, ja just det, då skulle tråden peka upp i taket. Jaha, jag trodde vi tänkte att vi räknade... Vinkeln från lodlinjen här. Jaha, ja. Jag tänkte att vi mötte... Mellan dem, nej just det, ja just det. 180, om det är 180 mellan dem, ja just det, då skulle det vara 90 på toppvinkel. Ja. Hur ska vi få den att bli 90 grader? Jättemycket fart. Jättemycket fart, precis. Ju högre fart den här flyger med, desto större vinkel kommer vi att få här. Men kan vi få den att bli 90 grader verkligen? Ja, om det är fritt fram här så att säga. Om vi hänger ner den sånt. Ja, kan vi få den att snurra med 90 graders toppvinkel då? Det kan vi säkert. Vi kan faktiskt inte det. Varför inte då? Vi måste tänka på det här. Den här triangeln med trådarna kommer alltid att vara likformig med triangeln med krafter. Just det. Och triangeln med krafter kommer alltid att innehålla en tyngdkraftskomponent. Den kan vi liksom inte eliminera. På något vis så måste vi inte bara dra in planet mot mitten, utan vi måste också hindra det från att falla till marken.
Så en konisk pendelrörelse kan aldrig bli helt horisontell, va? Nej. Man tror ju gärna det. Men hur fort jag än snurrar så kommer den hela tiden att slutta ner lite grann. Även typ men... ljusets hastighet. Vid ljusets hastighet, då händer det ju konstiga grejer. Så då blir ju... Precis då... innan. Ja. Vi lämnar den tankegången. Känns det okej ändå? Tar vi det allra sista exemplet då. Som handlar om Nora. Hon har delat med sig av hur mycket hon väger. 50 kilo. Och sitter och gungar på en gunga. Den gungan sitter väl också fast på något sätt. Och så ska vi se, ska jag rita det här? Den där gungan kan alltså vara i lite olika lägen. Hon kommer ju inte att gunga hur högt upp som helst. Utan där någonstans vänder hon kanske, och där någonstans vänder hon. Så där är gungan. Nora väger 50 kilo. Och det här repet har en längd på 3,4 meter. Och sen har hon också en maxhastighet av 6 meter per sekund. Kan ni tala om för mig om det är en konstant banhastighet eller inte? Nej. Jag har ritat ut tre positioner här nu. I vilken av de tre positionerna, eller vilka av de tre positionerna kommer hon att ha den här maxhastigheten? I lägsta punkten. Varför då? Just det, här har hon som minst potentiell energi. Så här ser ni, här flyger hennes hår. Där har hon hastigheten, 6 meter per sekund. Åt höger. Och sen i de övre lägena då. Ska vi se hur sitter man. Så någonting. Hur stor är hastigheten där? Där har hon ingen hastighet alls. Hon har precis gungat bakåt. Och haft en hastighet åt vänster. Men som har blivit mindre och mindre för att hon ska kunna stanna upp. Och börja åka framåt istället. Och samma sak här. Håret hänger neråt här. Även där så är hon still. Fråga A igen. Samma som fråga A i den här. Vilken bana kommer Nora att följa? Och vilket fysikaliskt namn har denna typ av rörelse? Precis, precis. Här har vi en plan pendelrörelse. Till skillnad från en konisk pendelrörelse. Vad kommer hon att följa för bana? Blir det en cirkelbana här också? Nej. Inte en hel cirkel. Men visst blir det en cirkelbåge av den? Om repet hela tiden är lika långt så måste den här bågen som hon följer vara en cirkelbåge. Mm. En viktig skillnad är, den absolut viktigaste skillnaden mellan de här två. Vad är det? Ska jag skriva här. Det här är inte en horisontell cirkelbana. Utan en vertikal. I en plan pendelrörelse. Och det här är superviktigt. När cirkelbanan är vertikal, då blir allt mycket, mycket krångligare. Varför då då? Ja, vi sa just det att den här maxhastigheten, 6 meter per sekund, den har hon bara på ett enda ställe i den här rörelsen. Och vi har hela tiden pratat om att centripetal acceleration och centripetalkraft, det är när vi har en rörelse med konstant radie och konstant fart. Så vad har det här med saken att göra då? Går det här ens att beskriva med centripetal acceleration? Gör det säkert, men
Ja, det gör faktiskt det. Fast det verkar ju som att det inte borde vara så. Och det har att göra med att den här rörelsen uppfyller de här formlerna, men bara i en enda punkt. Bara i just den här positionen. Varför då, tro? Jo, om vi funderar på hennes hastighet från position A till position C via position B. Position A har vi här. Vilken hastighet hade hon här? 0. Position C har vi här. Vilken hastighet hade hon där? 0. Så VT-grafen för Noras rörelse, det är ju någonting som börjar i 0 och slutar i 0. Och sen i position B då. Och då är den 6. Maxhastighet. Och grafen här, den kommer ju att ha någon böjd form på något vis. Och vad kallar vi en sån där punkt då som vi har i punkten B? Det är en maximipunkt. Eller en stationär punkt. Hastigheten har ökat ända fram hit och sen börjar den minska. Så här skulle vi kunna säga att hastighetens förändringshastighet i det här ögonblicket är ju 0. Så i det här ögonblicket så förändras inte farten längre. Utan den når sitt maximum och sen ska den börja minska. Så fartens förändringshastighet är 0. Ja, den tangentiella accelerationen är 0. Hon kommer ju ha en vinkelrät acceleration. För hon måste ju ändra sin riktning. När fartens, hastighetens riktning måste ju ändå ändras. Så det här är liksom undantaget. När vi har en sån här maxhastighet i en cirkelrörelse, då kan vi använda formlerna. Och ett annat sätt att tänka, det är att tänka kring krafterna här. Vilket vi ju ska göra nu då. Vi ska alltså bestämma spännkraften i repet. Precis som i den föregående uppgiften. Och spännkraften i repet i den där positionen, när hon har sin maximala hastighet. Det är ju en kraft som går uppåt, va? Fs. Är det centripetalkraften? Den går mot centrum. Mm. Men är det en nettokraft? Nej, det går ju likadant. Mm. Just det, om vi pratar om krafter i sidled, då pratar vi nog om luftmotståndskrafter. De ska vi inte behöva bry oss om. Men finns det inte en till kraft i vertikala riktningen? Mm. Hon har ju en tyngd, Simon. Ja, precis. Och då kan vi fråga oss, kommer hennes tyngd att vara lika stor som den här spännkraften? Kommer den att vara större eller mindre? Mindre. Varför kan vi säga det? Ja, precis. Vi vill ju att hon ska böja av i sin cirkelbana uppåt. Så hon måste ju påverkas av en centripetalkraft uppåt. Så här vill vi alltså att nettokraften ska peka uppåt mot centrum på rörelsen. Så här har vi Fc. Som är nettokraften av spännkraften och hennes tyngd. Hennes tyngd måste alltså vara mindre än spännkraften i repet. Om hon har en hastighet. När hon hänger still där, om hon har precis satt sig på gungan, då är de ju lika stora. Men ju fortare hon passerar den här positionen då, desto större måste spännkraften i repet bli. För att vi behöver en större och större centripetalkraft för att hon ska ta sig förbi den här punkten. I en cirkelbana. Och det betyder också att om man ska fundera på när går gungan sönder? När går lianen av om vi kastar oss i en lian? Är det i vändlägena? Eller är det i den här positionen? Ja, det måste ju vara här då. För det är här vi behöver den stora centripetalkraften när vi rör oss mycket. Här kommer vi ha en spännkraft ditåt. Här kommer vi ha en spännkraft ditåt. Men vi kommer att ha tyngdkrafter neråt. Nettokraften till de här kan ju inte bli krafter som pekar mot centrum. Utan de kommer ju peka framåt på något vis där och bakåt på något vis där.
De nettokrafterna kan inte vara centripetalkraft. Det är bara här som vi kan använda formeln. Så vi gör väl det nu då. Hur stor blir spännkraften i repet? Och då får vi utnyttja det. Att vi vet hur man räknar ut centripetalkraften. Utifrån att vi har... Ja, det här är ju egentligen banradien nu då va. Skulle kunna kalla den för R lika gärna som L. Så vi har både MV och R. Så vi borde kunna räkna ut den ganska lätt. 50 gånger 6 i kvadrat genom 3,4. Femhundratjugonio komma fyra. Men det är inte centripetalkraften som efterfrågas utan det är spännkraften. Och för att komma åt den, då behöver vi faktiskt beräkna även hennes tyngd. Som är 50 gånger 9,82 då. Då. Säga 491 newton. Så centripetalkraften är alltså tydligen större än hennes egen tyngd. En större nettokraft uppåt än vad hon drar neråt. Vad betyder det för spännkraften i tråden då? Centripetalkraften ska vara det som är kvar av spännkraften när vi har dragit bort tyngdkraften. Centripetalkraften tillsammans med tyngdkraften är alltså lika stor som spännkraften. Och spännkraften är FC plus FG. Alla med på det här? Så jag måste lägga ihop dem där. 529,4 plus 491. 1,0 kilonewton. 1020. Så det blir alltså mer än dubbelt så stor som när hon bara hänger still i den. Och den bara behöver lyfta hennes egen tyngd. Men ta med er det här, att när den här cirkelrörelsen är i vertikala riktningen, då blir det krångligare och vi kan bara hantera det just i de här vändlägena. Jag tror det finns någon uppgift i boken där det handlar om en bil som kör på någon guppig väg. Och då är det egentligen bara i toppen här och i dalen här som vi kan prata om centripetal accelererad rörelse. Där hastigheterna så att säga är stationära. Där vi har den högsta eller den lägsta hastigheten. Bra!